dag så vet jag inte vad jag ska göra. Även om man kan ha lite Aurora klagar så just nu har jag inget att klaga på, men jag vill gärna göra ett inlägg för jag har typ en halvtimme på mig innan mamma kommer tillbaka från mötet. Oj vad jag ser animerad ut. Okej, men vi lägger in något kul sen. Jag kan ju sjunga något på YouTube. Vi tar. Men jag hoppas. Jag kanske inte kan den här så jävligt bra, men vi får fan gissa på någonting. Don't
tog du det på. Jag kan komma till dig på. Jag kan vara vacken till en kram. I don't know why you'll be inside. Skitbra, ut i bredden. Åh fan, okej. Orkar inte den här låten just nu. Det är inte direkt bästa låten vid tillfället. Men när jag har lite mer tid kanske sjunger den. Den är liksom... ja, 3 minuter, 18 sekunder. Vi har kommit på typ 1 minut. Så vad fan. Vänta. Nu händer grejer. Shit. Okay. Men jag kanske stänger av nu och gör en room tour sen. Om jag har tid så ser inte mamma kommer. Och se om vi gör en room tour. Okej, men... ja, men så typ gör jag så. Fast jag gör så. Okej?
Hej då. Vi ses sen. Hej.